söndag morgon. Det är strålande sol och jättefint. Jag har bokstavligen talat bara gått rakt upp ur sängen för att gå morgonfodret. Vilken helt ljuvlig morgon. Men boxen är mocka, Dolly har fått frukost. Klockan är snart 7. Det känns som att det blir en väldigt bra dag. Oavsett hur det går idag så är jag så himla stolt över Hailey och Dolly. Så är jag bara ställer mig och gör solen istället. Oavsett hur det går så är jag ju som sagt väldigt stolt. Och det hade man ju varit då liksom. Men de var väldigt duktiga på träningen igår. Och tar de sig bara runt så är det en jättebedrift. Det är en väldigt, alltså det är en rolig bana. Men det är ju kanske inte som de fälttävlingsbanor vi har varit på förut. Utan det är ju verkligen så här långa sträckor, galoppsträckor och spektakulärt. Men det är skitkul. Jag tror att den kommer ha jätteroligt och det är det som är viktigt. Men nu ska jag kissa. Men titta vilka som är här och hälsa på. Älvstrandarna. Jag ska bara starta så jag får tryckt. Så typ jag har lite hem. Ja. God morgon. Dags att byta om och ta på sig ridkläder. Klockan är 8. Nu var vi så länge jag på magen. Ja, 8. Vi ska tävla Reus. Ja. Mi, vad betyder det? Excuse me, ja det var helt riktigt. Du var helt rätt i det, Chloe. Oh. Oj, au. Förlåt. Förlåt. Mm. Du, nu måste vi snart åka. Åka med dig. Vill du åka med mig? Får jag se vad du har på armen? Ta upp den. Det var ett gamla R där. Du, jag ska gå bort till stallet och tömma boxen. Ska du gå med? Så. Dollan, broddar du klar? Chloe. Chloe laddad också? Ja. Ja, vad tror vi då? Vad tror vi? Hur tror vi det går? Hailey går banan. Men vad tror vi då? Hästarna är med på banan. Ja, det är med. Vad tror vi, Dollan? Jag tror att ni ska ha kul, det är det viktigaste. Går de banan? Ha roligt nu, du. Så himla roligt. Grattis. Igen, high five. Hur känns det? Känns det bra? Jag tror att du kan ha kommit typ 5 kanske. Vilket är helt galet. Och du är inte ens tjutt. Den kommer vara där uppe vid domartornet. Där uppe där domaren är.
plats har vi sen Hayley Reinhold på Drömer Hill Dolly från Älvs hästsportklubb. Bra Hayley! Ytterligare. Tack igen. Hayley. Och sen då är det som sagt till alla. Och alla kommer få pris här. För det är ju det, liksom det viktigaste. Alla blir uppmuntrade och fortsätter att jobba på här. Och på sjätte plats har vi nästa kille. Kolla, så fina ni är! Den här ågdöväskan ligger risigt till här. Ja, ligger det risigt till. Håller den på att åka ner? Ska vi släppa dem på vägen? Nej, det kan vi inte göra. Vi har inga kläder med till dem. Vi får åka hem. Det hade kunnat gjort egentligen. E20 hade varit en bra väg härifrån. Ja, men ska vi kolla då? Nej, vi måste hämta det. Men de har ju massa kläder i bilen. Nej, vi åker hem och lämnar först. Ja. Det är bättre. Känner du de här två, eller? Jag vet inte. Typ då. Gött med mat nu, då. Akta så inte är någon hundbajs här. Vi ska tydligen svänga in och hämta Mandy också på vägen hem. Chloe! Den crispy. Den tror jag är Swingo. Men det är cheese. Gillar du inte ost? Jo. Men det är typ halloumi eller något. Jaha! Tror du inte det? Det ser ut som en sån. Jo, men den tror jag kan vara god. Ja, jag vet inte. Veggie tasty är nog skit på mig. Snart. Är vi hemma och Dolly hon har rullat sig järnet och är så glad när hon kom ut. Nu är vattnet fullt där också. Helt plötsligt hamnar vi hemma hos Alice och nyhusarna. Du, Hayley, kan du avsluta din tävlingsvlogg? Du, tack för att du har kollat och stort grattis igen. Tja då. Hej då, Chloe. Jag försöker gå igenom det här.